sommar. Tiden på året när vi njuter av livet och kosar oss med god mat. Men har ni tänkt på att man faktiskt kan laga mat med den här? Nu ska jag laga öret med gubbarör. Och gubbarör är en svensk klassiker. Det är nog någonting som vi ofta spisar som nattmat. Ni vet när man behöver lite salt. Då är ansjovisen väldigt, väldigt god. Öret, ansjovis, potatis, ägg och lök. Det är egentligen bara det. Så att jag ska börja och slå ihop den här lilla paketet. Vi har blött tidningspapper. Vi tar lite bakpapper. Och istället för blött avispapper så går det lika bra att använda aluminiumfolie. Så tar vi lite färdigkokt potäter. Vi tar lite hackat ägg. Och det här är någonting som man kan göra antingen hemma eller så tar man det med sig på picknicken och arrangerar det där. Sen lägger man det bara på bålet eller på grillen. Ansjovis. Den här goda ansjovis som är kryddad med lite nejlika, sandelträ, kryddpeppar. Mm. Och vi tar öreten. Lite rödlök. En klick smör. Och lite svartpeppar. Och lite citron. Packar vi ihop det. Lägger det med öreten ner, potatisen på den här sidan. Och blött tidningspapper, det är lite roligt. Det gör ju så att det inte börjar brinna. Man kan lägga detta på glöden. Det kommer att bli svart, men inuti så kommer du ha en jättegod öret med gubbröra som inte brinner, det lovar jag. Och så lägger vi ner den med den tjocka sidan, tidningspappret, ner i glöden. Och där får den ligga i cirka 10-15 minuter. Och sen är det klart. Du vet väl att man må bara elda bål med månader med R i. Om man inte har tre brandmän med sig på pick. Det bästa med att laga mat till barn, det är att de är väldigt snabba på att säga om det är gott eller inte. Öret med ansjovis, potatis och ägg. Allt i ett paket. Smakar av sommar.